Dagens video är i alla fall artistkampen och den är galen alltså. Varje person i Fiverr har fått i uppdrag den här veckan att göra en låt och spela in en musikvideo med en etablerad artist. Och eftersom Pontus och jag redan gjort mycket musik sen innan så är vi med varandra. Hoppas verkligen ni gillar videon. Får den här videon 20 000 likes så gör vi en till del som är ännu mer next level. Let's go! Jag vet hur mycket det här tar på mig. För jag vet skillnaden är när man låter bra. För grejen vi ser med Jireel också, man hör att han har en ikonisk röst. Du hör direkt om det är Jireel, man behöver inte tänka om det. Ej, är det den här shunon eller någonting? Och sen har du mig. Du kommer göra det bra. Fitta vad buss jag kommer vara! Nu är det live och man måste göra en låt. Kenny, hur mår du, bror? Det är bra, min bror. Nej, alltså grejen är, bror, jag måste bara varna dig, bror. Inte ens varna dig, jag är bra på det här. Jag tycker att jag är bra på det här. Innan någon ger mig ett beat, bror, jag kan... Om alla gör låt på typ 3 timmar, jag kan låta med en timme 100%. Så jag menar bara, i alla fall det är min tur att göra en låt. Jag kommer ha en artist från Julstan med mig, Giddy heter han, riktigt stora namn. Glöm inte att checka in honom. Vi kommer komma in med den här guzz-auran, hetsiga auran. Men jag kommer inte mantla tabbarna, men vi kan sjunga om tabbarna, förstår du? Men jag kommer inte mantla dem. Vi sitter här nu i studion. Det är jag, Kenny K och sen är det K-1. K-1. Och han är från California, dude, so we got the American spirit to make bangers for realsies. So follow the studio for a couple hours and we'll let's see what we can cook up. Yeah. Borde finna såhär, ja men finna, vi kanske finna någonting med grabbarna. Sen lite adlibs också såhär, som du Rasmus vet, såhär saker som du säger. Alltså yes, fan vet jag, Mozart, jag vet inte, men det är bra grejer. Såhär som vi får in five-ish viben in the beat. Jag börjar likna något. Förstår du, syns det? Gucci baby. Det är sjukt, Jireel han gav mig som min första låt. Jag fick min första väst av han också. Exakt. Sen efter en timme vill jag tillbaka det. Du vet, jag har hört min röst innan. Och jag vet hur fucked up den låter. En gång till. Nej, det där med lite aritum. Jag säger att vi maxar reella. Båda vi har gjort alltid för musik också. Så vi måste välja en lane nu. Exakt. Vad fan ska vi köra? Men de andra kommer ju köra rap 100%. Ja. Så att vi kan ju också toucha något annat här om vi vill. Vad fan ska vi göra, något så här tysk så teknoporr musik då? Christopher Schulz, redo för attack, jag är dunderschwanz. Det hade varit kul att göra någon sån där, alltså tysk gay liksom. Typ som Bruno liksom. Ah, ta min svans i din mun. Det är kul. You have to introduce yourself to Five-ish channel. I already did, I just came from a session with Ben and... De här fittorna. Det här är en upp. Det här är en. Han kom hit för att försöka lyssna på vad vi gör. Men som tur, vi har inte gjort något än. Bro, you wanna make Christian sing. I wanna make you super uncomfortable. Super? What you want I do? Huh? What you want I do? Bro, din engelska på min mamma. Vad händer, bro? What you want I do? What you want I do? Han är 10. Hämta ett till sen jag ska bestämma mig. Den där var sjuk. Travis Chris. Chris Scott. Nu får det räcka, har gjort det här i en vecka. Nu får det räcka, har gjort det här i en vecka. Nu får det räcka, bilen här den är matt, svart. Gör en låt, jag blir klar snabbt. Det är den grejen, bror. 20k på en vecka, den är otroligt. Bräcka, 20k på en vecka. Kan inte nästan räcka, 20k på en vecka. Du kan ha flera olika flows på den här också. Ja, det här var skön alltså. Kussar ni på min kuk, de är här varje dag. Du
bouncea på det. Nej, jag är så dålig på rappa, jag är så dålig! Det är riktigt sånt här bit, man kan bouncea på den typ. Ja, exakt, det är det. Det ska bli gada, alltså. Det här är gada låt. Billy Billy Banger! Det kommer vara den bästa, va? Det här, det kommer vara den bästa. Alltså, alltså efter det här, jag kommer bli kontaktad av grabbar i LA, alltså. Bro, efter den här låten, sen... Drake kommer ringa. Då kommer Jireel ringa mig istället. Så Dennis, jag behöver ju blivit slå, vad händer? I don't want to know your sex. I just want to schmex. Meine, meine, schweine, meine, meine. Jag har en bar i mitt huvud, bro. Den här börjar räkna. Du kan inte börja räkna i varje låt du jävlar. Yeah, när vi väl startar, vi gör det ordentligt. Darva darva med tänne med sänne med tänne med en männi. Rulla på katten, la fagin är henne. Darva när männen är sänne med tänne med henne. Rulla på katten är männi. Fagin om darva med tänne. Jävla katten. Någonting sånt där, lite kaxigt. Frågan måste vara lite kaxigt. Så visst kurs! Shit, alltså jag är skittaggad! Nu står det där, vi gör ordentligt. Nej! Hade bara drömmar och tankar om livet som gjorde mig driven. Nej, du fick in det bra där, alltså. Proffshjälpen jag pratade om, Gidde från Hjulsta, min bror, hur mår jag? Är det bra, eller? Sitter i bilen, jag jagar min kaka, jag är inte klar. Henne med spanna, men sen är med penna, men den är med när jag kollar där bak. Okej. Ena handen på micken, andra handen på holken. För jag paffa, sen passar och kuriren sitter i bolten. Aina bilen vill preja, efter haken ger de blöja. Med en skrutt i bil eller skoter, jag ax utan att säga. Oh! Ey, den var sjuk och valla. Na, yeah. Någonting. När skulle kunna vara refrängen, eller? När vi glider in i klubben till flaskorna till taket. De är grabbarna, där är tabbarna. Ey, ey, ja, din tjej. Ey, ey, ska låta det heta Hela världen på min dachri. vi har snedbanan så här. Oh, fan, har vi börjat på? Nej, jag vet inte. Men alltså jag har gjort mycket alltså fucked up shit, men det här är det här toppar nog det. Det här blir en paso doble med Christopher Schultz och Beine. Beine. Voka pin peto banus. Någon hade stretch min anus. Someone stretch my anus. What the fuck? Säg mitt namn om du känner mig, ser igenom din panna, du bara säger. Shit vad snabbt det går! Exakt så! Exakt så! Se mig nu, jag vinner Five-ish bro, the big season. Farligt. Är du? Ja, jag är inte. Ja! Songwriter! Alltså grejen är såhär. Visst, jag är från Nyfors. Men mannen, det är knas. Jag vet inte, var det så jävla knas för mig? Var det knas för dig? Nej, men den här låten handlar om egentligen... Jag hade det rätt tufft när jag var liten. Nej, men det var... Jag är på väg upp nu, jag gör videos. Allt han ses nu, cap. Cap. Inne i gaden, pumpa, måsar, han... Nej, jag kan inte så bra. Jag är så dålig, alltså! Alltså, den här låten är störst! Alltså, Christian, den här låten är störst! Du är inte störst längre, den här låten är störst! Den här låten är större än störst. Större än störst, man! Det här är Spotify topp ett! Welcome in if you have foreskin. Åh, vad tror du att jag kunde äta för? I lost it, sorry. Välkommen till Das Haus. Välkommen, välkommen. Välkommen till Das Haus. Vi mest att välkommen. När vi väl startar. Hey, jag vet inte hur jag ska säga det så sitt som möjligt. När vi väl startar. Shit, jag är nervös. Så vi madras. Syns det var kallt? Da. Hej! Du kom för trap, whipping, you just... Nej, inte whipping. Det där finns inte. Whipping. Vem säger whipping? Röker du, Kenny? Röker du, eller?
Nej. Inte jag heller på det. Vem fan gör sånt 2022, bror? Men vad skulle jag säga? Varför sjunger de sånt? Vad sa du? Det är inte bra att sjunga. Men det är så här, det är ingen... Tänk, det är ändå... Det är många som lyssnar på det här. Det är sant. Men folk vet det. Det är en skämsam låt. Jag kommer aldrig rappa om tabbar och hit och dit. Det var bara, jag fick en free zone just nu alltså. Jag fick en challenge helt enkelt. Förstår du? Vad? Yeah. Jag fick nacht in bed with Tom Cruise. Tom Cruise. Ja. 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 Oh, Schwanze, Schwanze. Führer. Oh, Anus. Frellig, frellig. Oh, oh mein Gott. Die Hasso und. Ja. Jag låter som en bushig artist. Ingen lärde oss bättre, växte upp utan hjälp. Inte ingen lärde oss bättre. Varför började jag sjunga? Jag vet inte, för du kanske ville sjunga där. Nej, ingen lärde. Fick hon feta, kallar dem Dennis. Skickade Mehmet, han är en spännis. Gör det på zoo, shuva, händish. Life kommer in, publiken de svänger. Det funkar ju visst. En till, bror. Nå, vem är annars? Jag gata svang. Whoops. Aj, svans. Dans med mig. Åh. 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 Das, das. Ah, ah. Kom. Du vill komma. Nå, vem. Nå, vem. Aj, min anus fyra. Nu när så här Jireel, man hör han i bakgrunden. Det är så här, så fin röst. Alltså det är så här, unik. Vacker röst. Och så kommer det någon trashy jävla rappare. Ja, så första. Snurra, jaga paramagn kurrar. Brorsa älskar öppna dörrar. Så han öppnar dem snabbt. Life han är sjuk, kallar han handikapp. Jag är handikapp, jag är Delhi. On the block som jag Jenny. Vem är de känner mig? Ni alla andra, ni tror om mig. Sluta säga mitt namn som du känner mig. Ser igenom, det är bara, det är bara fake. Det är så sjukt hur mycket bättre det låter än mig. Det är helt, det är fan skrattretande. Alltså det är genuint fittigt. Det här är Platinum. Nej! Det här är Platinum Plack du har. Nej, alltså. Valla, vi har den! Vi har den, valla, vi har den, bror! Fuck Dennis, fuck Ben, fuck alla som är med i den här videon. Det handlar om honom. Det är fucking bror, de är fånig. Favish äter upp dem som bär. Favish äter upp dem som bär. Får höra hela låten? Ja, ni får höra nu. Nu är vi klara med vår låt. Jag tycker på riktigt att det är bland det roligaste. De har ju fått se det här. Ja, lite. Ja. Inte hela. Jag har inte fått sett hela. Men alltså, wow. Alltså, att vi kom fram med det här. Och att det blev så bra. Shout out till fucking K1. Jag gillar hur beatet går med Willkommen till Das House. Willkommen, willkommen. What do you think? Yeah. Could this have happened in California where you're from? Or is this a Swedish thing? Bro, I think German this German thing. Maybe it's a German thing. I think this is more of like a you guys thing. Yeah. Den här killen försöker nu. Pontus försöker veta nu, yani. Jag vet att min AP här som var hos dig innan. Yani, du har skickat dina grabbar på mig, ja? Det beror, tänk inte. Jag kommer ta sönder konserter med den här. Jag kommer ta sönder konserter. Jag kommer köra live själv. Förlåt, fan vad jag är så i kuk. Det här är för fan inte ens okej. Okay. Det här lät skit. Helt ärligt, för att vara din första låt, det här är dunder, bro. Jag svär det, där är den. Bro, folk kan inte stå där utan att svettas, förstår du? Men det är ju den som är man, fattar du? Fattar du? Med riktig man. Vår värsta träningsverken. Bro, jag bara bryr. Tack, bror. Men vi gör så här, då. I didn't get the fuck out. Det är det där som jag gör musik. Get your ass out. Utan! Vi har varit borta nu några dagar. Alla jobbar på sin låt, sin musikvideo. Ingen har sett någon, vet ingenting. Okej, men eftersom vi börjar med min låt, får jag bara säga 10 sekunder om min låt. Okej, kör. Ja. Jag hämtade Gidde från Hjulsta, en gangsterrappare. Och det är bara på lall, alltså jag är ingen gangsterrappare, men jag har lite hetsiga saker att säga, okej? Okay? Ena handen på micken, andra handen på holken. För jag paffa, sen passar och kuriren sitter i bolten. Aina bilen vill preja, efter haken ger dem en blöja. Med en skrutt i bil eller skoter, jag ax utan att säga. Ra! Fick hon chocka, kallar dem Dennis. Tycker den med mig, kallar den spännisk. Kör på zoom, sova händish. Life kommer in, publiken den svänger. Bilen är matt, svart. Varje dag det är en skatt. Jag gör en låt, jag blir glad snabbt. Mina barn, jag är barn. Ingen kör basket med vinner som MJ. Backa bak, jag mår också som MJ. De vill krascha med plan, mayday. Hälsa fansen i stan, hey hey. Skicka till Ben, snälla gå hem. Man är life för en kändis. Christian Lane, han är en lame. Mannen, vi är på trendy. Shit! Paramagn kurrar.
Brorsa älskar öppna dörrar, så han öppnar dem snabbt. Life han är sjuk, alla handikapp. Jag är handikapp, jag är i Delhi, Delhi. On the block som jag Jenny. Efter fest med en främling, främling. Snurrar på mig som Helly. Tjejen här är helt klängig, klängig. Hon är på mig nu ständigt. Vill låsa mig som jag Mendy, Mendy. Ögon på mig som Fendi. Ey! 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 Du är sjuk alltså! Till mitt försvar, det var lite kort. Jag ville helst ha en sån här 2 minuter och låsa där bam bam bam. Men ja, det är det som det blev alltså. Ey! Alltså. Jag är chockad! Vad tycker du om flowen, grabbar? Flowen? Ey! Har du skrivit allt själv? Lite. Lite! Men bro, jag är chockad. Jag är jätte... Alltså... Lyssna på flowen. Ena handen på micken, andra handen på holken. För jag paffa paffa, sen passar och kyr i den sitter i bolten. Okej, men det är lite hetsig. Men det var som det blev. Jättebra. Men ey, vad kul. Du är fan, du är fett duktig, bror. Tycker ni på riktigt? Ja, Momo har aldrig visat oss såhär att han, alltså, att han kan rappa. För att han lallar bara runt ibland, säger någon snabb bord. Innan jag börjar den här videon. Jag skulle säga att den här låten är det sämsta jag har hört. Jag skulle fan säga att det här är den sämsta skiten jag har hört. Varför? För min röst är det äckligaste jag har hört. Okej, jag är i studion med Jireel. Han är otroligt. Det enda han sa till mig var bara: bror, det låter som att du läser en bok. Du måste ha mer sås. Du måste ha mer känsla. Känsla! Men exa- oh, men... Nej, den är det där. Vi kan skippa det där. Känsla! Inte mycket känsla i det. Ge mig vaniljbulle och sen låt mig säga det efter. Då. Då. Ge mig påse munkar, då kommer du få en riktig känsla. I alla fall. Låten handlar om lite utav mitt liv. Jag har haft det tufft. Och det enda jag var när jag var liten, det var att jag tänkte på musiken. Jag ville komma någonstans. Och det är så... den här låten. Då kör vi. Fitta vad jag gör. Ey, vad spännande. K9, K11. Featuring Jarell. Du är så ful, din fitta. När vi väl startar, vi gör det ordentligt. Fattar du? Det är en produkt av min generation som tar fram en kändis. Tänk tillbaka. Kan vi bara pausa? Ja, du är så... Ey, lyssna, vad gör ni? Jag var tvungen att pausa, jag var tvungen att fucking regroupa mig själv. Ey, jag hade en chock. Ey, du är så äcklig, du ser... När vi väl startar, vi gör det ordentligt. Är en produkt av min generation, sluta kalla mig kändis. Tänk tillbaka då jag hade inget. Hade bara drömmar och tankar om livet som gjorde mig driven. De som är med mig, de känner mig. Ni alla andra, ni tror om mig. Sluta säga mitt namn som du känner mig. Ser igenom din panna, det bara fake. Sov i madrass, sen var kall. Chillen var tom, tog det som fan. Fattar du? Gjorde någonting av ingenting fort. Mannen, det knas, vi kom på trap. Whippen gjorde bara saker vi visste var stupid. Gjort dom av val, Delhi. Men allt som vi visste var music. Ingen lärde oss bättre. Växte upp utan hjälte. Inga händer som sträcktes, inga händer som hjälpte. När vi väl startar, vi gör ordentligt. Fattar du? Är en produkt av min generation, sluta kalla mig kändis. Tänk tillbaka, då jag hade inget. Exakt, jag hade bara drömmar som gjorde mig driven. Tankarna gjorde mig driven, nu jag drifter hela tiden. Se mig nu hur jag vinner, grabbar! Big season, yeah. 1, 2, 3, 4, 5. Guds energi kom jag till mig. 6, 7, 8, 9. Hur är min bror? De här barsen, han lägger det här varje gång vi ses. Varje gång vi ses, varje tår, varje allting. Alltså jag blir spyfärdig, jag blir bara spymunna i öron här. 1, 2, 3, 4, 5. Guds energi kom jag till mig. 6, 7, 8, 9. Jireel min bror, han är 10, 11, 12, 13, 14, 15. Här i orten vi släpper bara hektar. Vi gör ordentligt. Är en produkt av min generation, sluta kalla mig kändis. Tänk tillbaka, tänk tillbaka. Då jag hade ingen. Nada. Hade bara drömmar och tankar om livet som gjorde mig driven. Ey, ey. Ah.
Ey, det var riktigt fet, Christian. Brysch. Chefen. Ger åt dig. Fucking bro. Fucking bror. Håll i den, håll i den. Grabbar. Se och lär. Här vi gör det bara ordentligt. Nej, det var fel. Applåder, applåder. Jag var skitnervös. Men alltså bror, det är så fucking dåligt, men det är så fucking bra också. Mm. Är det så? Ja, jag tycker på riktigt, alltså jag fick på riktigt känsla. Ey bror, det är inte så dåligt som du säger. Alltså, Christian. Ja. Nej, jag ligger i ett gung fortfarande. Ja, yeah, that's it. Eller? Ey, refrängen kallar mig kändis, fattar du bror? Nej, det var fel, Christian. Det här är då, shoutout till Waffi, gjort låt med Waffi, den heter Mozart. Okej. Okay. Yes. Mozart. ni kommer få se, ni kommer få se. Men alltså, vad handlar låten om? Bro, alltså jag... Bro, alltså, bro. Alltså jag säger bara såhär... Bro? Ja, jag älskar det. Okej. Max, you made this. Tjo! Och alla, vad säger du? Okej! Vi glider in i klubben, höjer flaskorna i taket. Mm. När MFI vi show, vi packar hela haket. Fjärdan pumpar Mozart, han har med sig värsta draget. Hej lite! Dennis han är kåtas, han har brudar över mat. Ja, exakt! Nej, det ni inte vet, mannen Dennis är britt. Det kallar mig fat, fuck, men då ser mannen bli fit. Jag pushar i gymmet, snart jag ser ut som Brad Pitt. Yeah! Jolie, snart har ridit på min loli. Jag håller på AI, motherfucking bro. Vi brukar bara bli sparka och slå. Men nu det jag och Waffi här i ett bås. Och snart i hela världen här. Mycket! Momo han backar mig. Redan från starten han var ju där. Jag skulle vara dålig. Nu när ni lyssnar så blir ni kär. Säg till dem killen nu mår vi. Krille, krille! Jag skar att Ben och Pontus var här. Vi får en bror med fånig. Yes! Aj, det är min spärg! Och det var vi startade. Vi klarade maga mätta men vi matade. Elias och fjärnan är hata bre. Era pengar är de saknade. Bitet är farligt nu pausa. Jag skojar Silverton startade. Silverton var med. Flaskorna till taket. Chilla. Tänk om Gaddan pumpar Mozart. Han har med sig värsta draget. Dennis han är kvittas. Han har gudar över magen. Nej, nej, det ni inte vet. Mannen Dennis är britt. Ni kallar mig fat. Mannen blir fit. Jag pushar i gymmet. Snart jag ser ut som Brad Pitt. Angelina och ni Jolie. Snart hon rider på min loli. Hey! Alltså yes! Va? Fan vad tung. Alltså det här är helt smakigt. Alltså den här idén. Shoutout till Christian som kom på den här idén att vi skulle göra det här. Fy fan vad kul det här är. Vi har inte lyssnat på våran än, men jag vill bara säga det till alla. Alltså till Momo, till Dennis och till Christian. Fucking bro. Fuck vad bra jobbat ni har gjort det här. Alltså beatet, jag tycker ni gungar på det. Beatet var nice. Waffi har ju gjort sin grej, så han shoutout till mig bror. Han shoutout till mig, såg du? Ja, han shoutout till alla med. Alla med. Fan vad tung han var. Ja, Waffi är tung. Han är skitduktig. Han är skitduktig. Men Dennis, walla, mycket väl godkänd min bror. Ja, bra. Tack så mycket. Ni ska lyssna på de här två fånarna alltså. Alltså våran låt, jag vet inte hur, när vi bollade idéer, vi hörde på massa beats från K9, sen satte på ett beat och sen Pontus, han bara... K9. Sorry. Pontus, han bara, ey, tysk bög porrmusik. Och jag bara, du vet, försökte se det framför mig, sen vi hamnade där ändå. Mm. Så vi har gjort tysk bög porrmusik. Och fittan är tysk bögporrmusik. Jag tycker inte vi ska säga något mer än det. Vi sitter på porren, grabbar. Jag och Ben hade ett magical session. Vi lyckades alltså göra det ganska snabbt. Alltså. Vi gjorde låten på, tror jag, 2 timmar. Ändå? Ja, alltså det gick jävligt snabbt. Och fy fan vad det vi hade kul. Ja, helvete vad roligt det var. Jag skulle säga att det här är bland det roligaste. Det är sjukaste. Det alltså, för det här är... Det här är nej, vet du vad? Jag håller bara. Vi kollar. Wow! Han vill skoja nu! Nej! Hey! Wait! Behind you! Hey! Jag ryser! Wallah, han har... Ey! Vart har du hittat de här grabbarna? Oh, shit!
Vad är det här nu? Vad är det här Hors. Vad gör det här? Vi kollar på, vad är det här? Är det? Jag har aldrig varit i så här chock. Alltså välkommen till das house. Females not välkommen. Välkommen till das house. Välkommen, välkommen. Välkommen, välkommen. Das house. Är det mer? 1, 2, 3! Välkommen till das house. Välkommen, välkommen. Välkommen till das house. Välkommen till das house. Välkommen, välkommen. Välkommen, välkommen. Välkommen till das house. Välkommen, muscular men with string trousers. Hey, störst. Wallahi, jag är mållös, bro. Bro, det här är haram. Nej, men det här. Nej, men jag säger det här är haram. Jag är fan porrskadad. Det sjukaste jag har sett är det här människor. Det här är det sjukaste jag har sett. Hey, de här grabbarna, Carrier 5 is viral. Nej, men worldwide. Fuck grabbar, tack boys. Vad i fittan? Alltså jag vill bara, alltså, nu alla ni som kollar, kan ni bara lägga en kommentar? Bara lägg en kommentar vad ni era första tankar över det här. Lägg bara en kommentar nu, alltså jag vill bara se. Bro. Jag vill läsa 1000 kommentarer. Ni fattar hur sjukt det här är. Vart hittar ni på människorna? Statist.se. Vad skrev ni till dem? Vad skrev ni? Hur kör vi? Nej, jag la upp en annons. Jag bara, är någon som vill komma och geja sig och softa med mig och Ben? Vi tänkte ha lite party. Vad i kuken? Alltså, det här är det sjukaste. Jag är målas. Jag är chock! Hej! Applåder! Fy fan vad ni är mäktiga! Jävlar vad mäktiga ni är alltså! Men bro, jag vill kommentera låten också. Ja, kommentera. Ja, vad tycker du om låten? Låten är sjuk, och jag gillar det här med Portobano. Så har du varit, varit där borta? Ja, ja, ja. Har du varit där? Händer det på riktigt eller? Nej. Nej, okej, men jag fattar. No females allowed. Välkommen till das house. Välkommen, välkommen. Hade du det här i tankarna, bro, när du satt med Irel? Aldrig. Alltså, nej, vet du vad grejen är? Det här är typ så här. Jag vet inte vems idé det här var, men jag antar att det är Pontus. Nej, det är helt sjukt, alltså på gud, alltså. Wow, ni chockar mig, grabbar. Fet. Riktigt fet, ja. Wow. Ja, Christian Lanne här. Nu ska jag betygsätta mina bröders musikvideos. Momo får 7 av 10. Fet låt. Men jag vet att Momo kan rappa, eller han kan inte rappa, men han brukar lägga bars till höger och vänster när vi kör. Men det var en bra låt, Gidde brutal, shoutout Gidde, jätteduktig rappare, fast han sa att Christian är lame. Dags att presentera mitt betyg på Momo. Han får då en sån här faktiskt, en sån där, en 7a. Tycker han hade faktiskt bra låt, det var skön, så här, skön flow där, jag gillar det här, Fendi, Jenny. Men det där var fett faktiskt. Jag körde till dig, Momo, det var fan fett. Ja, enkel musikvideo sådär. Alltså nu menar jag inte det var dåligt liksom. Han gjorde upp kortast tid. Så att, ja, men det är 7 i alla fall. Så det körde till dig, Momo och Gidde. Ska vi börja med Momo? Ja, vi börjar med Momo. Börja med Momo. Vad känner du om Momo? Fan, jag vet inte. Han är snygg, tycker jag. Ja, 6. Han ser bra ut. 6? Bara 6? Ja, alltså, ja. Alltså sexig. Ärligt då, Momo var fan. Fett bra. Ja. Shit, han kan. Jag tycker rappa. Alltså bara den där jag tänkte att låten var för kort. Men ja. Jag fattar, de var bara typ 30 minuter ja, i studion. Han kunde gjort den lite längre så man fick lite mer. Men fuck, alltså man ville bara höra mer av den. Ja. Resultat har kommit in. Resultat har kommit in och den 7,5. 7,5 till Momo.
7,5, det är bra points alltså, det är fet. Det är good vibes, det är bra skit. Okej, Life Moom här, jag kommer betygsätta alla musikvideos och låtarna. Jag kommer liksom blanda ihop musikvideon och låten i en och ge ett betyg av 10. Så jag tycker vi börjar med Christians första betyget, det ger han en 7 av 10. Det jag gillar med Christians låt, Christian hade så låga förväntningar på sig själv. Han sa hela tiden, jag är fett dålig på det här, jag är jättedålig på det här, jag behöver verkligen Jireels hjälp. Men verkligen hur han kom in i låten och hur han valde beatet, jag fattar att Jireel var ju där och hjälpte honom hela tiden. Men jag tycker det blev en sån, han fick inte för mycket hjälp och han fick inte för lite hjälp heller, jag tycker det blev perfekt. Och jag tycker han kan sluta klandra på sig själv så mycket, förstår du? Men i alla fall, Christian får en 7 av 10, det var bra. Shoutout till Jireel också, riktigt stora namn. Okej, dags för Christian. All right, jag kanske lite tråkig nu, men jag kommer faktiskt ge Christian en 7a också. För jag tycker Christian var fet, han var nice. Alltså det var, jag gillar det när han fick in det här. Det är fett kul. Jag trodde faktiskt Jireel skulle vara med och sjunga också. Men Jireel proddade, det var bra. Jag sa han hjälpte också med lite text där. Det var en skön låt alltså. Det var en skön låt. Jag kommer lyssna på allas låtar. Allas låtar. Så shoutout till dig Krille, shoutout till dig Jireel, my bro. Resultaten har kommit in. It's coming in. Christian? 7. Eller som säger man 7? Jag vet inte. 7. Jävla fantastisk refräng. Alltså jag gillade viben på hela 1, 2, 3, 4, 5. När vi kommer in, vi gör det ordentligt. Ja, alltså det är fet. Men det känns som att ändå han hade kunnat gjort det mycket bättre. Ja. Det känns alltså... Inte mycket bättre kanske. Men han hade kunnat göra det bättre. Ja. Men hade han kunnat, men det var feta bra. Alltså. Han ska inte ha på sig drip liksom. Det ska han inte ha. Fy fan vad ful han är det. Nu går vi vidare till Dennis. Dennis och Wafi får en 6 av 10. Och varför du får en 6 av 10? Jag tycker inte låten var på samma nivå som Christian och Jireels låt. Varför? Den var dunder. Men jag tyckte bara att Dennis hade lite för höga förväntningar av sig själv, förstår du? Varje dag han ringde mig på kvällen så här 2 på morgonen. Han bara, Momo vakna, min låt kommer topp 50 Spotify. Jag bara, Dennis vad gör du? Han bara, jag gymmar. Min låt, jag lyssnar på min låt, jag kommer topp 50. Bro, det här var ingen topp 50 låt i Spotify, bro. Jag måste vara ärlig mot dig, den var bra. Du fick in Wafi bra på det, han gav en shoutout till mig, jag hjälpte han, jag gav en shoutout i början. Men det var inte en Spotify topp 50 låt. Jag är förvånad om det kommer 150 faktiskt. Men det var bra försök i alla fall. Denko, Dennis musikvideo, han får 7 av 10. Jag är chockad att Dennis ens kan lägga bars. För jag vet själv att alltså, Dennis har så fucking dålig taktkänsla. Den är fruktansvärt vidrig. Så jag är bokstavligen genuint chockad att nästan hela låten var liksom i takt när rappa. Otroligt fint jobbat av Denko. Resultaten har kommit in. Has coming in. Ja. Dennis. Fos. Åtta. Infinite, yes. Infinite. Han är oändlig. Dennis chockade. Jag, som sagt, jag var redo på den här. Om ni har sett Cypher-videon vi gjorde när vi aktiviteter. Mm. Så bara, yo, Dennis, coming with the flow. Yo, exakt yo, sådär som du Freddy gör. Boy. Alltså sådana här grejer. Exakt sådär också. Och så kommer han och gör den här A36-grejen. Alltså, jag gillar det. Ja, men jag håller med. Auran på låten, alltså bara när man lyssnar på den. Man behöver inte ens tänka texten, bara lyssna på den. Hur det låter fett nice. Man vill bara smäck. Ben och Pontus får en 10 av 10. Vi lägger ner den här grejen, låt mig förklara. Varför gör de en 10 av 10? För att de tänker utanför boxen. Jag tänkte också lite utanför boxen, jag är en gangstrappare. Jag sjöng om Aina vill preja sådär, jag har aldrig haft Aina jag vill något sånt där. Men vad jag menar med att de tänkte utanför boxen, det är så här, vem hade förväntat sig att de hade gjort en sån här grej? Jag tänkte att de kommer göra något med Mehmet och någonting med... vad Benen heter, jag kommer inte ihåg vad det var. Vet han nu igen? Vet Bens karaktär? Fan också. Men i alla fall, Ben, de brukar ha någon liten rap-tävling för. Alltså, jag trodde någon skulle komma med Mehmet och deras parodigrej, förstår du? Men då kom med någon tysk bögporr. Jag tyckte jag var i Berlin när jag såg det här och att de fick de här gamla gubbarna och verkligen var med i allt det här. Det tog produktionen till en ny nivå, så jag tyckte de får dagens 10 av 10. Och ja, det var allt för mig i alla fall. Så jag hoppas några andra grabbar ger mig 10 av 10, för min grej var jävligt bra också. Alltså. Sen går vi över till absolut det sjukaste jag sett i mitt liv. Pontus och Ben. 10 av 10. Fitta vad bra låt. Helt fruktansvärt vidrigt, coolt, bra och sexigt gjort. Och det är något som Sverige fan aldrig har sett. Jag tror fan inte ens värde, jo kanske värde med Bruno. Men det är helt galet, kul, bra. När vi kollade på den första gången, alltså, jag kunde inte få ut något för jag var så jävla chockad hur brutalt det var. Till Pontus och Benny, då ger jag faktiskt en sån här, en nolla. Psyk. Med en etta framför såklart, det är 10. Det där, alltså det där, jag vet inte vad jag ska säga, det är sjukt jag sett. Jag var till och med efter vi kollade på det, jag sa till dem, jag bara, kan jag få kolla på det en gång till innan jag går och synkar? För att jag bara, jag kunde inte ta in vad som hände. Alltså det där var det sjukaste jag sett.
Låten är, alltså, låten är catchy, musikgrunden, den är det sjukaste jag sett, alltså på ett positivt sätt. Alltså jag älskar det. Jag älskar er två, jag älskar det ni gör. Alltså jag säger bara den här låten, den här grejen de gjorde nu, de kommer sätta Five-ish viral i world. Worldwide gjorde de nu. Tack så mycket för det. Nu har alla röstat. Ja. Vi har jävligt jämnt. Oj! Är det så? Oh. I botten. Vi har en delad sista plats. Det är jag! Det är jag! Delade sista platsen går till Dennis och Christian. Är det så? Nej, jag vet inte, jag gissade. Okay. Det är tack vare dig, Dakhri. Du gjorde att vi var skitkeppa. Jag gav dig en sjua, jag har respekt. Vad fick du? 21 poäng. 21 poäng, okej. Okay. Första platsen. Okej. Okay. Artistkampen går då till Belvater! Yeah! Värdiga vinnare! Det är värdigt. Nej, ni gör det bra. Ni gör det bra. De fick full pott. Yeah! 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 No shit. Kommentera gärna 1-10 på alla låtar också. Nu. Ja. Gör era egna recensioner. Recensioner, skriv allt. Vi läser alla kommentarer. Ja, ni skriver långa utförelser. Säg vad vi var bra på, vad var dåliga på, förstår du? Ja. Skriv vad ni vill, för vi läser allt. KK, konstruktiv kritik. Snart ser ni Five-ish on tour. Nära din stad. Shit, vad roligt. Fattar vi gjorde en turné. Oh, shit. Om ni vill se Five-ish på turné och leverera de här fantastiska låtarna samt gör en del två för den här videon. Del två kanske först. Ja, vi kanske del två innan turné. Jo men vi kör 20 000 likes. 20 000 likes! Nej, men, Pontus, nej förlåt. Denko fan, du är så jävla porrskadad. Fan. 20 000 likes! Och jag går ner i vikt i en vecka! Med 20 000 likes så gör vi en del två där vi gör en rockkonsert för fan till allihopa. Även upp till Umeå och Piteå och ner till Malmö och Helsingborg. Fucking nice. Och del två, om vi hyr ett stor lokal och alla får uppträda med sin låt med musikvideon i bakgrunden. Ja. Next level shit. Ja. Det är jättemånga som inte subscribar på kanalen så vi uppskattar alla typ av sub. Får det nu. Tack som kolla. Tack så snäll. Tack hörni. Ha det bra. See ya. Peace. Tack.